Hejsan! Och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn, så en YouTube-serie för dig som inte kan ta TVn just nu för att kidsen har den och du vill inte titta på samma sak. Och så kände du att nej, men nu vill jag sätta i ett par öronproppar eller hörlurar en stund och bara känna, kan jag få tänka en annan tanke än blöjor, mat, logistik. Det är för dig den här serien är. Varmt välkommen, det finns en hel spellista här på kanalen med material till dig. Oftast med längre serier, men det här blir ett singulär avsnitt. Det här är Titanic, Honor and Glory. Christian Hedlund heter jag, varmt välkommen. Det här är en demo på ett, jag vet inte riktigt vad det ska vara, experiment. Det kanske blir ett spel, men det är en demo för en upplevelse i alla fall som vi ska prova på. Det är ett gäng nämligen som har håller på att återskapa Titanic i Unreal 4-motorn. Och är det så att du inte är tekniknördig på det sättet, så är Unreal är en av världens populäraste grafikmotorer, spelmotorer som man bygger spel i. Och den är väldigt bra. Den kan vara till och från fotorealistisk på riktigt. Och du ser Titanic här i bakgrunden. Så jag tänkte vi skulle kolla in demot. Du ser webbadressen här nere, titanichg.com eller hg.com. Det är där jag hittat demot, jag kan lägga en länk i beskrivningen också. Men vi startar väl, vi står det information, demo controls. Ja, det var inte så mycket. About the project. Kommer jag kickas ur då? Nej, då skiter vi det. Start demo. Oh, den stängdes av. Ja, okej, det började om. Jag trodde att någonting nytt skulle hända. Väldigt lite folk, men det är en tid. First the train from London to Liverpool, then a short trip to the docks where I boarded the ferry to Dublin, then the long train ride through Ireland to Belfast. Not a bad ride, but excruciatingly long. Check in at the guest house in the town proper, quick supper, quick sleep, quick breakfast, and a hop on the local train here to the Harland and Wolff shipyard. Fortunately, it was punctual. I was worried about being tardy for being 3 hours early. My darling Claire always said to me, Robin, you better get out of the house right now and go be useful for someone. She always did lovingly encourage me to show up for work early and give my best effort. Jag har ingen kontroll över hur han rör sig just nu. Ja, det ser väldigt unreal ut. Det känns som ett typiskt Unreal-spel som behöver putsas lite grann för att nå den Titanic där. Titanic is likely no different from the Olympic. They're structurally identical. The Olympic underwent these trials months ago, so this should be a simple repeat. I board, observe her during the sea trials, vote aye or nay on her certification, and then I ride her back to Southampton. Come on, Robin, you can't mess this one up, as Claire always told me. Wow. Oj. Vackert tåg, om inte annat. Men förlåt, men sluta rälsen bara här. Rakt upp och ner. There she blows. Och nu gick solen i morgon också. Tror man kan springa. Ja, det var inte mycket till språng det. Wow. Det är någonting. Jag vet inte, det borde vara någonting. Vad är ordet jag söker? Sombert? Kan man säga så på svenska? Du förstår säkert vad jag menar. Det borde vara någonting sorgligt och lågmält över att se det här skeppet så här. Med tanke på att vi vet vad som händer. Men jag kan ju samtidigt någonstans förstå grandiosa känslan som måste ha svämmat över den när man såg henne 1912. Över 100 år sedan. Det är ett, ja. Den här kanske var den största maskinen man hade sett innan. Let's look at the positive. The weather broke and now I've been given the opportunity to board the Titanic Advance of the Trials. This gives me a bit of time to really admire the beauty of the ship
before I have to scrutinize every last aspect of her functionality. Häftigt. Okej, så vad går vi då? Kolla vad det står här om det går att läsa. Notice. These shipyards are dangerous and therefore off limits to all non-employees. If you are here, it is with the express permission of Harland and Wolf Limited, or the officers of Titanic Honor and Glory. All environments are still under construction and will be improved for the final project. Neither Harland and Wolf management nor the officers of Titanic Honor and Glory are responsible for any injury to non-employees resulting from falling debris, flying rivets, or the misuse of tools on these premises. Fair enough. What's wrong? Danger. Beware of trains. Ja, jo. Men rälsen tar slut här, så jag är typ... Ja, i och för sig. Kommer det fort så är jag inte safe. Vart är vi på väg? Skulle kunna gå runt här hela dagen och utforska. Men jag vill till båten. Hur kommer jag till båten? Det är inte riktigt klart och tydligt vart jag ska någonstans. Jag tar linan. Oh, vattnet var ju inte fel heller. Okej, okay, ja, jag vet inte vad jag ska göra, så att... Jag har tittat på henne. Kom. Kan du gå runt här? Jag kan inte ramla ner i vattnet. Nej, det känns dumt. Vi vandrar omkring då. Se vad vägen tar oss. Det här är alltså gånghastigheten. Det här är springhastigheten. Så håll i det. Det blir en illamående åktur det här. Oj, kolla trät. Typisk Hedlund-kommentar, va? Åh, kolla trät. Okej, man kommer inte vidare här. Men man kan få en vy i alla fall. Ja, det här var ju också järnväg. Oj. Man ramlar ner i vattnet. Jag vet inte om jag vill. Kan man gå in i loket? Svara! Gå tillbaka. Jag kanske ska försöka ta mig till någon... Nej, den, dit bort kommer jag inte heller. Jag kanske ska ta min väska eller något liknande. Wow, det var bara jag på ombord på tåget. Och jag fick hjälp. Upp, ner. Oj! Jag kommer inte högre. Ja, sen. Det kan ju faktiskt vara så att det inte är mer än så här. Och så ska jag bara vidare till skeppet sen. Det är svårt att avgöra. Ingen båt eller någonting så jag kan ro ut. Boat! Nej. I could better find my way aboard. But I suppose there isn't reason for too much haste. No one else has even arrived yet, it seems. Plenty of time to explore, if I desire. I'm quite surprised by the amount of confidence the industry is placing into this ship. She's not even certified yet, and her first ticketed voyage is just a week from now. No room for failure on these trials, I suppose. It's like getting dressed up for a date when you haven't even begun your courtship yet. How do you know if you'll be rejected or not? I learned that one the hard way. Jag gillar honom. Det märks att det är en tidig idé, men det finns ju liksom inga fot... Oh! Oj. Det finns inga ljud av fotsteg och sådär, man bara svävar omkring, men det gör inte riktigt någonting. Man ska kunna trycka på i och få några informationsgrejer, men... Okej, okay. Här får du ju en försmak för vad den här... Old... Bushmills Irish Whiskey. Jag hade ingen aning om att Titanic låg till i Belfast. I början. Jag undrar mycket hur... Belfast Lock is beautiful. With the hills around it and the morning fog. It reminds me of what I always imagined Puget Sound would be like. A man sure can make a living out in Seattle. If he can hold off the plague. Wow.
Jo, jag undrar hur realistiskt alla de här till exempel John Milligan and Company Limited, ja, jag vet inte. And Convoy Limited. Så det är ju, ja. Det var ju ingen tråkig båt om man säger så. Mycket dust, det känns skönt ändå för. Här går man ju hellre än, alltså så få i närheten som möjligt när man går på dass. Reminds me of my childhood in Sheffield. Wow, shitty childhood. Confirmed. Hör bara ljudet. Jag som inte är något fan av havet, jag kan ändå, ja, det här ljudet är inte dåligt. I see they're doing all they can to extend my travel time. How do I find my way through this mess? Jag vet inte vad man skulle kunna göra utav det här, men det är verkligen en walking simulator som heter duga, så det är så att man ska gå utanför här kanske. Det är det som är luringen. Vi testar. Massor med dass. Dassbåt. Se, I'm on a roll. Kommer man igenom här? Ja. Titta. Där borta kommer man bort. Tänk inte snirkla omkring här för mycket. Jag vill ju se båten. The old curiosity shop. 35. Mm. Wow. Det sjuka med en sån här upplevelse är just det att varken du eller jag eller någon annan kommer att få uppleva en sån här sak. Att gå ombord på Titanic. Det här är väl så nära vi kan komma. Notice, this vessel has triple screws to keep clear of blades. They couldn't simply move these signs out of the way. This vessel has triple screws. Yes, I feel the same way right now too, thank you. Ja, jag kommer inte ombord här alltså. Och då finns det någon annanstans. Ja, finns det där borta, ser du? Där, får gå bakvägen. Vilken luring! Vi springer, ser du? Alltså, kom, påminnelse, det här är gåhastigheten. Springer. Gissa att han inte 1912 hade ett gymkort så att jag kan gömma det. Genom ett break. Nej, men det är ju verkligen ingenting som du och jag någonsin kommer kunna uppleva. Det går säkert att göra simuleringar på alla möjliga sätt. Om du förstår vad jag menar. Digitalt på andra, oj då, på andra sätt. Men vad fan så gick inte jag, kom jag inte den här vägen? Nu kan jag inte gå den vägen. Jo, det kunde jag. Jaha, det var någon osynlig väg där som jag gled. Men där borta är det, okej, nu är jag med. Jag försöker verkligen tänka mig in i vilken, så lätt att ta stora fartyg och teknik och sånt för givet. Det här är liksom en helt, det är som att resa till en annan värld. Det måste ha varit enormt att se den här. Men vad fan? Måste jag ut? Nu jävlas de bara. Att jag är hungrig på att komma ombord. Ingen här? Nej. You just can't beat that train carriage arrangement. It really stretched my cognitive abilities. P
people simply aren't stimulated enough these days. Claire tells me that every night. Since the aft gangway is blocked, I'll board here through the first class. Så det här är första klass, okej? Okay? Alltså, kolla dörren bredvid också. Alltså, det är svårt att få ändå scopet för hur stor hon är. Eller vad, kanske man kan säga. Welcome to demo 3. Press I to toggle info boxes, T to toggle black and Y. Oh! Oj! Coolt. Men nej. Okej, okay, så där ser infoboxen ut. Most first class spaces should be accessible at the moment, but I may be able to venture down to third class for a spell through Scotland yep. Road on E-deck. I believe I'm boarding before anyone else. Robin, right now you're the most handsome man on the Titanic. Yes, you are, Robin. Surely. Där borta är massa info. Smoking. Companion ways. Så brittiskt. Smoking in companion ways is strictly forbidden. Oj, hjälp. Igen, om vi går tillbaka till och tänker på vad som hände här. Hjälp. Vad trångt. D-deck. Holy f... Förlåt, det är brittiskt hvis jag ska... Jag tappade hakan. Okej, det här var inte bara en båt. I especially commend them for modifying the bulkhead. I never cared much for what was on the Olympic. Wow, kolla den här vyn. First class dining saloon. Meal service in the first class dining saloon was included in the price of a first class ticket. Sunday mornings, the room would be used for religious services. The saloon was being set for breakfast during the iceberg collision. Den här faktan är ju lite rolig. Jag tror jag lämnar den på. Jag kan inte missa någonting. Det här är ju... Helt bananas. Här känns som jag har sett den här trappan i Titanic-filmen. French tapestry woven by Aubusson for the White Star Line based on the Chasse de Guy series. Chasse de Guy? Min franska är rostig. D-deck reception room. In this room, first class passengers would meet before entering the dining saloon for dinner. After dinner, tea and light fare would be served as the orchestra played tunes of the day. First class elevator foyer. These three elevators led to A, B, C, D and E decks. Samma som förut. Th-
Through these doors, first-class passengers boarded the Titanic at Southampton. These doors were ordered open by Second Officer Lightoller? During the sinking, when the intention of loading lifeboats through them. However, no lifeboats rowed to them, and they only hastened the flooding. Aww. Shit. Skönt att de inte skyr undan från att faktiskt utbilda om vad som hände. Så man öppnade de här för att folk skulle komma till livbåtarna, men det kom inga livbåtar hit. Och då sjönk skeppet bara fortare. Bananas. Steinway Model B grand piano, one of six pianos aboard the Titanic. Undrar om det där fotot. Åh, jag skulle vilja veta. Jag har så mycket frågor. Okej, jag förstår nu vad det är. Alltså, det spelar ingen roll vad de gör egentligen. Om de bara gör en walking simulator, en upplevelse, så kan det här bli fantastiskt. Ja, där inne har vi varit. Oj, jag fastnade i två stolar. Ja, ner eller upp i frågan. Grand staircase, E-deck. This way to the first-class cabins on E-deck and Scotland Road. Further down are the bath facilities. This way to Scotland Road, crew dormitories and the third-class dining saloon. Emergency door. Scotland Road, named after a street in Liverpool where many crew of the early White Star Line ship lived. Scotland Road is the main access passage for crew and third class passengers. It ran the length of the ship along the port side, although what is featured here is only one section near the middle of the ship. This is glorious. You can near well see half the length of the ship in this corridor. Crew dormitory, ironically referred to as glory holes, by crewmen of the time due to their often terrible conditions on other ships. These rooms full of bunks were most of the crew called home for the duration of the voyage. And then the word glory hole took on another meaning. To boiler room 5. Det här är helt makalöst. To boiler room 6. Shit! Oh dear, the door is open. Perhaps I'm not supposed to look in here, but I can't pass up this opportunity for a little adventure. Oh, jävlar! Oh, if Claire were here now to see me being so daring. Claire? By Edward did I get myself here? Climbing too high, I think. No, Robin, it's not your time to get your angel wings just yet. No, not just yet. Shit, vad högt. Oj, var det där meningen? Här är nog utvecklare eller någonting som de har satt kort på. Shit, kolla. It's quite hot here. Where are the workers, though? Well, I suppose they're likely firing up the other boiler rooms. Kolla på det här. Okej, det här är bland det häftigaste på länge. Det här. Vilken maskin! Vilken ingenjörskonst! Vilken... Och jag kan gå hela vägen ner. Kolla. Jag kan nästan känna hur varmt det är. These machines are massive.
29 on board, propelling the ship through the water like an untamed beast. I anxiously await their performance during the sea trial shortly. Finally free and not held back from anything. No Mr. Tundry in sight. Just freedom. Nu börjar jag få den där känslan, den där sorgliga känslan i magen. För jag tänker på de människor som jobbade med skeppet och kanske någon som blev kvar instängd utav att när skeppet... This open space looks like a fine spot for gathering and mingling between all parts of Europe as they make their journey across the pond to the new world. Perhaps a place on the west coast, like Seattle. Är det här? Nej, de dansade på bord. Det var så länge sedan. Jag har inte sett Titanic sedan typ 90. När den kom. 97. Så att... Nu får vi kommentera och säga... Boxningsringen! Det var boxningsringen! Och så är den egentligen stället för dans. Men du säger boxningsringen så vet jag vad du menar. I mina andra sån här barnen av TV:n hade jag klippt här. Men för att det skulle gå fortare. Men det här ska ta sin tid. Kolla hur de bor. Oj. Jag kan inte rå för mig att fastna i tanken kring hur fruktansvärt, alltså det är så vackert, men hur fruktansvärt det måste ha varit att bli fast i dessa utrymmen. För jag menar, det är en sak att ta sig runt på ett ställe som är på rätt sida och du vet, känner till det. Men jag menar, du skulle till och med ha svårt att ta dig ur din egna... Du skulle ha svårt att ta dig ur rummet du är nu om du vände upp och ner på det och gjorde det becksvart. To the third class dining saloons. Kom man dit ner, du skämtar. Jag måste ju dit. Vi springer lite. Boiler room 2, de har så mycket boiler. Nej men alltså kolla. Musicians. Engineers to it. Storekeepers. Sådär. Storekeepers. Chef, baker and assistant chef. Chef. Smoke room keeper. Man får ju verkligen, jag får i alla fall känslan av att jag kan förstå varför folk trodde att hon var oförstörbar när det är så här. Men det är som ett hus. Nej. Third class dining saloon, F-deck. This room is where third class passengers, primarily single men or men traveling in groups, would dine. As a safety precaution, single men were segregated from families, women and children, and were quartered in the forward section of the ship. What? As a safety precaution? Weird. Weird time. Because all men are assholes. Wow. Kolla glasen. Kolla hur besticken som ligger bakom glaset. Hur ljuset liksom... Okej, nu måste jag säga något nördigt. Ge mig ray tracing. Ge mig. En hyllning till mina skiftnycklar. Så många människor som var på den här. A stark contrast from the first class accommodations, I should say, but still a major improvement from the other liners I've inspected. In all honesty, I envy these people in the lower class. The world is open to them. They move to America and build their future how they choose.
They could be loggers, for example. But father wanted me to be a surveyor like he and his father. No logging for you, Robin. Now wash your ears. This way to the third class pantry in Galley. Det kom inte. Oh, jag gick in i skylten. Guld. Nej, det är... Vad är det mer här? Ja. Hick. Är det samma sak på den? Tror jag måste gå upp en våning för att komma till nästa äventyr. Där är jag. Jag kan gå ner ännu mer. F-deck. Grand staircase, F-deck. F-deck is the lowest deck of the grand staircase. There are no first class cabins on this deck, and apart from the floor of the squash court, no first class facilities below this deck. Fan room. This way to the plunge bath, swimming pool. Pool. A watertight door is beyond this door. The Turkish bath hour are as follows. Available for ladies from 10 a.m. to 1 p.m. Available for gentlemen from 2 to 7 p.m. Tickets being obtainable at the inquiry office. The swimming bath will be open for gentlemen from 6 a.m. to 9 a.m. and for ladies from 10 a.m. to 11 a.m. and for ladies and gentlemen respectively during the day at the same hours as the Turkish bath, free of charge. Holy... Turkish bath cooling room. This richly appointed room is where passengers would go to cool off after a rigorous bath process. A nice Arabian motif with cooling colors as passengers relax after their time in the baths. But what a poor state these workers left it in. Poor state? Jaha, du menar att det ligger sm... Det är till och med någon som har lagt en kaka här. Förlåt, men de här små knapparna ovanför. Var det så här? Bing, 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 bing. Jeeves! Come and help me. Could you powder my nails? Lite åt det hållet, eller? Nej, jag vet inte. Det här är någon som har grönt en banan. Weighing machine. Used by passengers to compare weights before and after sessions in the bath to see if they were able to sweat off any weight. Shit. Oh, kolla. Lejonhuvud. Ja, träffade jag häromdagen. Vad står det här då? Locka. Det var allt då. Här ligger ett till kort. Och kaka. Jävlar, kolla detaljerna i. Changing stalls. Please contribute to us. Det var ju faktiskt lite roligt. Jag har ingen spegelbild dock. Alltså VR och ray tracing. Tack, jag har sagt mitt. Electric bath. Kan man komma in här? Who on earth is that lucky dog testing out the electric bath? And I believe I see a sliver of the plunge bath as well. Alltså. Som sagt, det är det här glaset. Kolla. Det är skräckblandad upplevelse. Det är verkligen det. Och om du tycker att jag upprepar mig från någonting jag sa ganska nyligen, så kan jag bara avslöja att det har gått 5 dagar sedan bara klippet. Sen jag gick in i det här rummet och går ut nu. För att jag var tvungen att avbryta min originalinspelning. Så att jag är tillbaka. Vad är det här? Ja, men här har vi varit. Storage. Bath attendants. Vad har vi varit här? I'd hate to be quartered back here in such a cramped cubby. The walls bearing down on you like all the troubles, hopes and deepest desires you dare not dwell upon. Usch.
Den här meningen är ju där för den enda anledningen. Jag säger det, det är någon blandning av chock och panik och fascination att vara här. Så den här gick vi förut i däck. Det var ingen nedgång. Nej, titta, vad är det här? Look up. Oh! Ja, nej, det behövs inte. Behövs inte sägas någonting. Locations in this direction include alternate first and second class cabins and the second class staircase. Här såg vi som en kort korridor. Man såg ut lite grann. Det var det lilla. Clerk and rest cashier. Laura Mabel Francatelli, secretary to Lady Duff Gordon. Det är säkert personer som, om du är Titanic-nörd, känner till väldigt väl. Locations in this direction include the mail room and the first class squash court. Pauline Gibson, Dorothy Gibson, Edward Calderhead and Spencer Silverthorne. Är det här personer de faktiskt... John Flynn and James McGow, Margaret Brown, also known as the unsinkable Molly Brown. Är det här kabiner och deras... Är det riktiga namnen på folk som bodde här? I så fall... Mind blown. Edward Calderhead and Spencer Silverthorne, sa vi. First class elevator, foyer... These three elevators, ja, men det visste vi. Och här tog det stopp. B-deck. Zwoop. Då är vi tillbaka här. Vart beger vi oss då? Vi har varit där nere i baden. Baden. C-deck. Oj. Står det här då? Inquiry office. Here passengers could purchase wireless telegrams, store valuables, purchase tickets for the Turkish bath and other shipboard activities and request assistance and information. Soon this area will be bustling with passengers anxiously sending telegrams and complaining about the most trivial of matters. I consider it a blessing that I will not be around to witness that. Pursuers Marinta. Inside this office is the ship's safe where passengers can have valuables stored. Jag kom inte dit in, men... Jag tappar orden för att beskriva hur det här... Notices. Please consider a contribution if you enjoy the early demo of Titanic Honor and Glory. Ja. Frågan är hur jag ska hålla isär de här delarna. Där är det... Gud, det går upp ännu mer. Smoking. Oh! Bara stirra ner i korridoren. Vi tar den här. Om vi har den här Purser's Office som Passenger Inquiry Desk. Vi har den som hållhake. Eller hållpunkt, så går vi här. Oh. John Farthing, servant to Mr. Strauss. The Strauss City. Wow. Ellen Bird, maid to Mrs. Strauss. Isidore and Ida Strauss,
co-owner of Macy's department store, Nellie Bessett, maid to Mrs. White. Wow, kolla. Nej, vi kommer inte in. Men... Melvina Cornell, Charlotte Appleton and Caroline Brown, three sisters traveling home from their fourth sister's funeral. Förlåt, jag måste kolla om... Undrar om de klarade sig. Jag googlar åt dig. Melvina Cornell överlevde. Det finns mycket info om henne. Hon levde till 1941. Så alla systrarna överlevde. Ladies. Det är mycket. Man vill ju gå in i någon av de här. Och jäklar, här var det, alltså kolla de här gångarna. Jag ska inte gå hela den här vägen, men bathroom, okej. Okay. Och det fanns det toa i närheten i alla fall. Men fatta att man kan gå vilse. Jack Thayer, VP of Pennsylvania Railroad. Det var dom, ja. Är det idé? Jag vet inte, det är helt sjukt. Jag som jobbar med att prata, gör den här serien för att prata. Jag... Honeymooners. Skulle kunna googla allihopa de här bara för att få reda på om de klarade sig. Det är så mycket namn. Benjamin Foreman. Oh, titta. Det är som att få en in... Det är som att smygkika in i någonting... Linneskåp och någon som dricker sprit naturligtvis. Där borta var det något öppet. Vi går tillbaka där sen. Raymond Arteg... Wow, där var Game of Thrones namn. Previously survived the sinking of the ship. America spent 40 years recovering from the trauma. Titanic was the first ship that made him feel safe. Cut me a break. Alltså, om man tittar på så här, Titanic som film var ju ett under, och jag menar tekniken bakom allt sånt där är fantastiskt, men det här levererar ju, tycker jag, en maids and valet saloon. First class passengers, personal servants took their meals here. Den här biten, att kunna gå omkring så här, ger ju en starkare, tycker jag, upplevelse än vad en dokumentärfilm eller en spelfilm som Titanic kan göra. Det här, här har vi styrkan med interaktiv media. Det här är så nära vi kan komma att gå omkring här själva. Och med de här namnen så blir det ju ännu mer äkta att folk åkte på den här båten. Titta, de hade faktiskt sjukavdelning med operation, möjlighet till operation. Luigi Gatti, Stewart. Oj, här var det stökigt. Jag hoppas att man vid tillfälle kommer kunna gå ut där, gå runt på däck. Men alltså den här vin nere i korridoren här. Wow!
Ja, det är inga tråkiga corrs alltså. Dog breeders. Goldenberg. Oh, first class barbershop. Here passengers could get a shave and a haircut and buy souvenirs. Vad kunde de göra? Sitta i stolen? Look up. Wow. Well, I wonder if the barber will be on board for the run to Southampton. Lord knows I should fancy a shave after my journey here. Speaking of barbers, I'm quite glad old Harry is there to look after Claire while I'm away. They always were fond of each other, and when my son was born, Harry was particularly fond of him, never missing a birthday. See, this is the kind of friend a man really needs. His presence seems to even alleviate her hysteria condition. Okej. Hysteria, var inte det den här tidens... så fort kvinnor blev lite sugna på sex så var de ju... Hysteria var en av diagnoserna som... gubbar drog. Så att, jag gissar att de har en ganska trevlig relation, Harry och din fru Robin. Har vi varit här? Har vi gått här? Nej, det har vi inte. Men jag kan ju först... Executive of Quaker Oats. Jag tycker att det är... ja, men jag finner en viss... Alltså det är som att jag blir... får respekt för... människorna som var... De blir mer äkta för mig när jag vandrar ner här. Och... Herman Klabe, förutom Herman då. Som... nej men alltså, seriöst, det blir väldigt, väldigt så här... Det blir väldigt på riktigt. Lämnat en hammare här. Men, vad, dubbelrum då? Dubbeldusch. Ja, det här gick vi åt andra hållet. Mer än faktiskt någonsin tidigare. Jag har sett viss dokumentärer om Titanic. Jag ska inte säga att jag är en Titanic-nörd på något sätt. Jack Thayer har vi varit. Då är frågan om vi ska gå... Nu har vi gått hela den här korridoren. Går vi tillbaka? Så. Wow. Kan man gå till här? Nej, men vänta, vad är det här då? Sidäck. Är det bara att kika in? Och här var det avspärrat. En stol... in there. So. The lifts are out of order. That's fine. Real men don't take lifts. Lifts are for women, Claire says. Robin, take the long way up. Tänk om man har en gammal tennisskada då som man haltar omkring. Ja, då har vi gått runt. Frågan är, ska vi gå upp här eller där bort? Jag blir ju lite sugen på att gå upp där borta. Men samtidigt vill jag inte missa någonting. Wow. Ytterligare ett wow. B-deck boarding entrance. Vi kommer dit bort. B-deck cabins amidships. Vad är det? Faktiskt kan jag inte. State room. Please consider. Yes, I will consider. På något sätt får jag också, du vet, när man gör det interaktivt så här, så får man en större känsla för skalan i på skeppet. Hur enormt det är i jämförelse med din egna storlek. Det får du ju inte riktigt, även om det är en film och du ser människor, du vet ju inte hur lång
nu säger jag, Leonardo DiCaprio är verkligheten. Så du har liksom ingen referensskala att gå efter. Visst, du har inte det här heller helt och hållet. Men på något sätt är det någonstans lättare att... Oj. Att referera, framförallt kanske inte i höjd, men till längd. Alltså du ser ju hur långt skeppet är och det... Oh. De skojar ju inte ens när de pratar om hissarna, alltså. Var ju ett softtyg värdigt Londons tunnelbana. Är lite bättre. Så det tycker jag den sån här interaktiv upplevelse gör också. Att man får en bättre referensram till. Men hur långt var skeppet? Hur lång tid tog det att gå från ena sidan till den andra? Cardassa sitting. Cabins upon cabins upon cabins upon cabins upon cabins upon cabins. Made 14 steamer trunks. 14 steamer trunks. Wow. Alltså. Det här, att de lägger till de här små grejerna gör ju dem ännu mänskligare. Det är det, där har vi det. Det är det som gör att Mr. and Mrs. Arthur Rayson inte bara blir namn, utan man inser att det här gäller ju alla människor. Alla har vi en historia vi bär på. Alla dessa namn såg världen på precis samma sätt, alltså, som du gör. Med två ögon som betraktar utåt och upplevde sorg, glädje. Så mycket tjänstepersonal. Som sagt, 1912. Mr. and Mrs. Thornton Davidson, daughter of Charles Hayes, athlete and co-owner of Canadian Brokerage House. Miss Anne Perrault, maid to Mr. Hayes. Lucy Noel Marta and Miss Gladys Sherry, philanthropist. Suffragette? Well, you know, odd suffragette? And the Countess of Roths. Traveling with her cousin. Oj, det ser ut som att det kommer till en del av skeppet som är väldigt, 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 väldigt vacker. Det känns bara så. Med tanke på hur det var att stirra upp i taket. Wow. Love the wood detailing here. It's absolutely perplexing. Now that's a craft I can really respect. Lovely wood. I've always been fond of wood. When younger, I used to cut wood for the poor folks two streets over. My neighbors started calling me Robin Wood. They always laughed, but I don't know why. I wore that title proudly. Robin Wood. Robin Wood, no? Restaurant reception room. Known as the Palm Room by passengers, they enjoyed after-dinner music from the ship's trio and had coffee and refreshments. Däck, vi måste gå bara. Vi går tillbaka den här korridoren. Jag måste se om jag missar bara någonting att kika in i. Mr. Benjamin Guggenheim and Victor son of wealthy mining magnate traveling home with his valet. His mistress, Leontine Aubert, stayed in a different room. So nobody should know. Opera singer. Nej, jag är för sugen. Jag vill ju att du laddar ner det här och spelar själv. Om du har möjlighet. Så att jag går tillbaka och går uppåt. Jag nästan hör hur någon bara... Nej, men gå inte i korridoren. Jag vill se hur det ser ut på våningen. Jag hör dig viska. Jag hör dina tankar. Det är så YouTube funkar nu för tiden. Det är därför... Du skulle ha läst GDPR-dokumenten mer ordentligt.
Jag är här, titta musikerna. Är det notställ? Det är det. Café Parisien. This café is designed to resemble a patio café in France, complete with artificial vines and windows open to the sea air. Passengers could relax and order tea and pastries served by authentic French waiters, who were indeed actually Italian. It really does remind you of Paris. Though accepting the smell of overflown sewage. Wonderful memories are coming back to me of that city. Wow. Jag menar så. Seriöst. Wow. The second class promenade. Tänk dig bara om de gör klart det här och kan simulera att man är ute på havet. Bara det här är ju helt sjukt, men tänk om de kunde simulera att... Oh ja. Jag... Restaurant cashier's office. Holy monkey balls. Table for one, tänker jag. Vad står det här på lappen? The restaurant is under management of the company who have appointed Mr. El Gatti, Luigi, hans cabins over there, late of Ordinal Imperial Restaurant London, as manager. Ja, men... Nej. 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 Odd that this room would have its tables already set. Mr. Gatti hasn't even boarded yet. Oh well, top marks for presentation. C'est à la carte. The à la carte restaurant. Nu är du. Hej och hå. Försöka läsa engelska och franska i ett. Roligt. You may laugh. Unlike the first dining class. The first class dining saloon on D-deck. Dining in this restaurant is not included in the standard pass passengers. Pass passenger ticket. For an added fee, passengers may order from the menu at any time between 8 a.m. and 11 p.m. Det här, den här matsalen var ju inte ankert alltså. To the restaurant pantry and galley. Och så var det rätt tacksamt att modellera ändå, för jag tänker att blommorna, ja, det är naturligtvis alla buketter är identiska här i den här, för att de sparar tid, man finns inte, det är onödigt att sitta och modellera individuella buketter till de här borden, men det funkar ju, det blir väldigt tacksamt i och med att allting, överblicken ger, skapar det här intrycket av hur det borde, kan ha sett ut den här upplevelsen. Så gick det att gå till andra sidan här? Var det någon ingång från palmrummet? Nej, det var det inte. Jag springer lite. Nej. Wow. Är inte här Jack Rose ses i filmen? Francis Brown until he didn't work. Wow, kolla trät. Nästan man kan ta på det. Oj. En kamera. Selfie time. Sprit överallt. Ja, det är... Ja. Ja. To A-deck promenade. Shit, jag vill gå ut. First class smoke room. A retreat for men who to smoke, drink,
gamble and talk business amid an atmosphere of smoke and mahogany inlaid with mother of pearl. Klart rökrum, saker som inte skulle designas idag. .com. First class smoker room. What a fine accommodation for the unwinding of the gentlemanly sort after a long day at sea. If only it were open now, and there were men in there to socialize with, perhaps then I'd make some friends. Ooh. Sorry. Thomas Andrews, Titanic shipbuilder, head of the Guarantee Group. Ja, den gick ju stöpet utan att vara allt för mörk i sin humor. Wow. I see Tommy Andrews is already on board. Why does this surprise me? His drawings are scattered about like toys in a nursery. Well, I shouldn't intrude here any longer. I suppose this won't be open anytime soon. A shame. I would enjoy nothing more than a cup of tea and to sit with a book in the lounge and, well, lounge. This way to the lounge. In the lounge, passengers could gather to read, have refreshments, play board games, and socialize in a room resembling a great palace in France. Säger som John Hammond i Jurassic Park. Park. Jurassic Park. We spared no expenses. Det är väldigt så. Men om jag har förstått det rätt, så man inte kan gå igenom här, så är det en staircase eller en trappa kvar på andra sidan som vi måste kika innan vi faktiskt har gått igenom hela skeppet hittills. Det som finns utav det i alla fall. Jag gissar att det här var förbjudet eller absolut inte kutym, men I'm gonna do it. Springa i korridoren. Jag älskar att de här skyltarna inte har något ljud, för att det är så här musiken. Jag hade gärna sett fotsteg då, eller hört fotsteg dock. Men i övrigt så är det ju bara enastående. Den här trappan måste vi kika också, för den här tar. These stairs lead up to the grand staircase landings of A deck and the boat deck, as well as the lounge, reading and writing room and gymnasium. Som att gym också. Please contribute to our efforts. I shouldn't venture too far on deck. The Board of Trade members may board soon and I'm expected to meet them. Okej, okay. Och där tar det slut. Oh. Oh, det vill jag. Jag vill gå med. Jag vill se mer. Wow. Det blev ett långt avsnitt, men den här resan var väl värt det. Det finns ju bara ett ställe egentligen att avsluta hela den här. Och det är här. Ja, jag lägger en länk i beskrivningen till det här spelet och hur du hjälper dem att avsluta det jobb de har påbörjat. Det känns som att allting som går att säga om det här har sagts. Men vill du säga någonting? Jag är väldigt nyfiken på att höra vad dina tankar och din upplevelse av den här promenaden tillsammans. Så kommentera hemskt gärna. Tack så mycket för att du tittade. Mer Barnen har TV:n finns på kanalen. Jag är bara väldigt glad att du följde med och att jag fick slösa med din tid en stund. Take it away, Céline Dion! Nej, jag skojar bara. Tack så mycket för att du kollade. Hej då.